Vi är Hästraviken hotell och restaurang. Hästraviken är ett anrikt ställe som har funnits sedan 1930 som pensionat. Vi servar både företagsgäster och privatgäster. Den stora växande massan är privatpersoner som vill ha upplevelser. Framtiden ser ljus ut eftersom det är tillväxt på privatmarknaden och har varit så i ett antal år. Men vi har ett utmärkt läge i Isabergsområdet där det finns skidåkning på vintern, cykling på sommaren och kanoting och fiske och vandring och mycket naturaktiviteter. Ni kan hitta oss på hästraviken.se och vi finns även på Facebook och på Instagram.